Är du sugen på att underlätta ditt isfiske något enormt och införskaffa en motordriven isborr, men är lite osäker på om du ska välja Strike Masters 40-voltare eller 24-voltare? Vad är egentligen skillnaden på dem? Vi går igenom det nu. Rulla introt. Ja, Strike Masters 40-voltare och 24-voltare blev väldigt snabbt otroligt populära när de lanserades. Och det är inte utan anledning, för det är två väldigt, väldigt kompetenta isborrar. Men det finns en del som skiljer, det finns också en del likheter, och jag tänkte att vi ska gå igenom det idag på 120 sekunder, så starta klockan. Jag tänker att vi börjar med likheterna. Båda borrarna drivs med litiumbatterier, levereras med ett batteri och en snabbladdare. Det är olika styrka, olika batterier till 40an och 24an, det hörs på namnet. 40 volt, 24 volt. Båda har dödmansgrepp, vilket gör dem extremt säkra att hantera på isen. De har en fram och back på båda modellerna. Framförallt backen är superschysst att ha för dig som fiskar i isfisketält. Då kan du bara backa ner isörjan under hålet istället för att få in den i tältet istället. Och så är de ju rödsvarta båda två. Och det som skiljer de här två motorerna åt är ju storleken. Större, något tyngre. Mindre, smidigare, men den stora skillnaden för oss som fiskar och den viktiga skillnaden är vilken typ av borrspiral man kan använda eller hur grov man kan använda, för där skiljer det sig åt. 24 voltan väger in på 4,1 kilo med batteri, alltså motor och batteri på enbart 4,1 kilo. Med ett fulladdat batteri så gör du upp till 65 hål med en 150 spiral i 40 cm is, men 200 spiral kommer upp i 50 hål i 40 cm is. 24 voltan levereras med ett batteri på, ja du gissade rätt, 24 volt, 4 ampere timmar och en snabbladdare på 2 ampere timmar. Så det innebär att du laddar alltså det här batteriet från helt tomt till helt fullt på 2 timmar, och det är jättebra. Det som jag tänker på är att 24an ska du inte köra med en borrspiral över 200 mm. Behöver du gå upp över 200, då är det 40 voltan som gäller. Ja, som du ser så är ju 40 voltan en betydligt större, mer kraftfull och stark motor. Den levereras med ett 5 amperes batteri. Och den klarar alltså borrspiraler upp till 250 mm. Så har du behov av större hål i isen om du vill köra livegivare eller om du riktar på riktigt stor fisk, stor gädda, gös eller öring, så är ju då är det 40 voltan du ska ha. Dessutom så har den två stycken LED-lampor under till så att du får belysning när du borrar. Du skämtar. Jag har redan gått 2. Och ett tips när det gäller antal hål i isen, det är att alltid förvara batterierna varmt. Alltså är du ute på isen, ta bort batterierna när du inte använder dem. Ha dem innanför kläderna, stoppa dem inne i fickan, innanför bibsen eller någonting sånt. Och se till att de är fulladdade när du åker ut på isen. Förvara dem varmt inne innan du åker. Ladda dem inte och sätt på batteriet och lasta i bilen så har du massa minusgrader på natten. För maximal prestanda, ladda dem inomhus. Förvara dem varmt, kanske i skryllan tillsammans med en handvärmare så att du får ut så mycket som möjligt av dem. Så låt dem inte bara stå och bli kalla när du inte använder dem. Till båda varorna så finns det såklart extra batterier att köpa, men det finns några andra smidiga tillbehör också. Magnetic Snap Cap, det är ett skärskydd som du lätt lossar med foten. Sätter foten på, lyfter ur borren. Samma sak när du ska i med den, ställer ner den. Trycker fast. Det gör att du slipper vara där med fingrarna bland de här sylvassa skären. Och jag lovar dig, alltså de är så jävla vassa. Sinnessjukt vassa. Så det är big no-no att låta en borr ligga fritt på isen. Ställ dem så här i snapcappen eller i värsta fall borra ner dem i isen. Men skär öppet. Alltså det... Dessutom har Strike Master tagit fram en drill bag, en förvaring och transportväska till de här borrarna. Funkar för både 40 och 24 voltan. Det är en supersmart väska, dragkedja, lägg i, sippa igen, bär den på ryggen eller bär den i handtaget. Framförallt tycker jag att det är smidigt när man ska i och ur bilen. Man riskerar att skada inredning med vassa borrskär och så vidare. På med skyddet, ner i väskan som har en förstärkning i botten, blir ett dubbelt skydd så du slipper riskera att skada heminredning eller bilen. Heminredning, vad fan? Ja, sammanfattningsvis, båda är två extremt bra borrar. Så det som måste styra egentligen hur stora hål behöver man kunna göra. Ismetar man mycket efter stor gädda, då är det 40 voltan som gäller. Vill man vara lite mer mobil, uppskattar en lättare borr, då är det 24 som gäller. Framförallt
Det jag uppskattar är att de inte väsnas, ryker och låter en massa. Startar hela tiden. Såklart, eller hur? Skulle det vara så att du har några frågor, ställ dem i kommentarerna så svarar vi där. Tills dess att vi ses nästa gång, ha det så bra. Skitfiske på er. Ja, just det. Anledningen till att jag inte har isdubbar på mig, det är för att jag står på stranden och filmar med sjön i bakgrunden. Kommer man ut på isen ska isdubbarna på innan man går ut på isen. Fuska aldrig med det. Ha det bra. Ses vi.